Om man varit i stan idag och tittat ut över Södra hamn och tänkt om det var is eller sånt där, så har man sett någonting annat. Man ser isbrytarna naturligtvis, men sen såg man blåljus vid isbrytarna. Man funderade, vad är det som har hänt där? Och det ska du få reda på nu. Det är nämligen så här att Bengt Lindgren, han är yttre befäl och finns här vid sin bil och kan berätta vad som har hänt. Vi fick larm om brand i maskinrum på isbrytaren Ymer. Och det var ett stort larm, så vi åkte hit med två styrkor, stan och gammelstan, och även då yttre befälet plus ambulans. Och vad har hänt då? Ja, det var så att man höll på med arbete i maskin och det uppstod brand. Nu var de duktiga. Man använde pulversläckare och lyckades slå ner branden, och sen så fortsatte personalen ombord brandsläckningsarbetet. Så att när vi kom hit så kunde vi skicka in en rökdykargrupp med värmekamera och assistera dem här, och kunde konstatera att branden var släckt. De har gjort ett bra jobb. Nu är det ju inte isbrytartider, så är det någon folk på isbrytarna? Det är folk på isbrytarna. På Ymer här så hade man räknat in 21 personer som man då hade tagit till uppsamlingsplats. Hur stor var branden? Jag har inte varit ner själv och sett omfattningen, men man höll på med ett repjobb och man hade ju förberett sig och försökt minimera de här riskerna genom att lägga ut skum där, men det är ju sånt som kanske hinner försvinna efterhand man jobbar. Så att nu hade man otur att det började brinna på ett litet ställe. Så att. Men du, var man inne i stan idag och tittade, gud, vad är det som håller på där ute? Och folk tänkte, det är väl en övning, för det var väldigt mycket blå ljus här ute. Jajamän, vårt inre befäl larmar ju ut två styrkor på det här. Det är ju en komplicerad, om man säger byggnad, fartyg är ju en komplicerad apparat. Så att, och har vi en större omfattande brand, då går det åt folk. Det var alltså en stor insats med brandbilar och till och med polis och... Ja, från början visste vi inte omfattningen, och det är alltid bättre att man lägger på en massa resurser än att man i efterhand ska behöva kalla ut. Då ligger man ju lite efter branden. Så nu kunde vi åka hit ut och med två stationer och kunde konstatera att personalen ombord hade gjort ett jättebra jobb. Och ingenting har hänt egentligen förutom en liten brand? En liten brand. Ingen skada? Ingen skadad. Utan några har väl dragit i sig lite rök, men ingen har behövt åka med ambulans, utan ambulanspersonalen har kollat upp dem och de ser ut att må bra.